Om det här har varit en bra dag eller en dålig dag. Tesen jag försöker driva är att tänk om det har blivit som jag tänkt i båda fallen. Eller är man bara ett offer för yttre omständigheter? Jag tror inte man kommer hit en sån här kväll om inte man tror att man har ett visst mått av inre påverkan på hur dagen blir, eller hur? Och låt säga att någon här inne kanske hittar en tia. Att du skulle hitta en fyrklöver på väg till jobbet eller på väg någonstans, det är mindre sannolikt. Men att hitta en tia skulle kunna ske. Skulle du plocka upp en tia om du hittar den? Ja, jag tror aldrig du har mått så dåligt. Bara, en tia, man kan inte skita i. Utan hur man än mår så finns det något instinktivt. Bara, tia, man kan bli väldigt glad för 10 spänn, plockar upp den och bara, yes, min tur då. Märkligt. Det här är ju en slumpmässig faktor. Nej, nej, det här, jag har tur idag. Det är, vad mer går bra idag? Nu blir man som en målsökande robot, letar efter svar på den här frågan. Nu börjar man ha förväntningar. Kommer ni ihåg att man kommer ihåg folks telefonnummer från när de var små också? Och så hade man rytmer så här. Om någon då mässade med det här så sa du menar att man bara, jag har ingen aning om det med telefonnummer. Vi svarade med vårt telefonnummer. Vi ringde så mycket fel alltså. Så man fick svara med telefonnumret. Tänk om man skulle göra det idag på mobilen. Skulle det vara rätt kul. Vad som sker här nu då är att man har hittat en tia och helt plötsligt tycker man att världen öppnar sig. Det här är rätt märkligt men det kallas för selektiv perception. Det är egentligen inga konstigheter. Tian är en trigger. Tian triggar igång mig. Vi har triggers på gott och ont, eller hur? En del av sin respektive som trigger. Bara jag ser dig blir irriterad. Då får man jobba med den.